Hejsan! Idag ska vi prata om frågeorden i svenska språket. Och ni kommer få lära er att få en förklaring av svenskans frågeord. Ni får 2 exempelmeningar till varje frågeord plus ett prov, ett test i slutet av den här lektionen där ni kan testa er själva, se hur mycket ni har lärt er genom att lyssna på mig eller också se hur mycket eller hur stora kunskaper ni har om frågeorden. Vi börjar titta på första frågeordet, vad. Och vad, det frågar om en sak eller information. Till exempel, vad gör du? Jag lagar mat. Vad heter det på svenska? Vad heter det på svenska? Det heter penna. En penna. Vem? Det frågar om en person. Och exempelmeningen, vem är det? Ja, det är min granne. Eller, vem kommer till festen? Min kusin. Jag hoppas det är fler än bara min kusin som kommer, för då blir det en tråkig fest. Så vem handlar om personer? Var? Då frågar man om en plats. Var bor du? Jag bor i Malmö. Var är boken? Den ligger på bordet. När använder vi om vi vill fråga om tid? När börjar skolan? 8:00. När ska vi äta? Om 1 timme. Nästa frågeord är varför. Varför frågar om en orsak? Och vi har varför är du sen? Tyvärr, bussen var försenad. Varför studerar du? För att jag vill lära mig svenska. Hur använder vi om vi vill fråga om ett sätt, hur man gör någonting, eller också en känsla. Och vi har hur mår du? Hur känner du dig? Jag mår bra. Eller hur lagar man ris? Alltså sättet. Hur gör man? Man kokar det i 20 minuter. Varifrån frågar om ursprung. Alltså från vilken plats, eller hur? Varifrån? Från vilken plats? Varifrån kommer du? Från Syrien. Eller varifrån är den här osten? Från Frankrike. Vems? Det handlar om ägande, eller hur? Mikaels. Man brukar säga, man kan använda genitiv s, Mikaels penna. Det är min penna. Så vems cykel är det? Det är min. Vems nycklar är det här? De är Johans. Okej? Sen har vi vilken, vilket, vilka. Så vi använder vilken med substantiv som har artikeln en. Exempel, vilken tröja vill du ha? Den blå. Så vi har vilken tröja, för det är en tröja. Vilken bil? En bil. Vilken lektion? En lektion. Vi använder vilket med substantiv som har artikeln 1. Vilket land kommer du ifrån? Jag kommer från Italien. Alltså ett land, vilket land? Ett hus, vilket hus? Ett möte, vilket möte? Och vi använder vilka med substantiv i plural. Exempel, vilka filmer gillar du? Actionfilmer. Vilka böcker, vilka fåglar, vilka
Stenar. Det är substantiv med plural. Hur många? Då frågar man om antal. Alltså man kan räkna hur många. Hur många syskon har du? Jag har 3 syskon. Hur många ägg vill du ha? 2 ägg, tack. Hur mycket? Och här handlar det om mängd, eller hur? Och mycket, vi kan inte räkna oftast. Hur mycket kostar det här? Det kostar 30 kronor. Eller hur mycket kaffe vill du ha? Jag vill ha 1 kopp. Hur ofta? Då vill vi veta frekvens. Och hur ofta tränar du? Jag tränar 3 gånger i veckan. Och hur ofta går du till biblioteket? Jag går till biblioteket varje måndag. 1 gång i veckan, 2 gånger om dagen, 1 gång i månaden, 10 gånger om året. Varje dag, varannan dag, var 5:e dag och så vidare. Frekvens. Hur ofta? Hur länge? Då frågar man om tidsperiod. Hur lång är perioden, tiden? Det kan vara hur länge har du bott i Sverige? I 2 år. Jag har bott i Sverige i 2 år. Hur länge var filmen, eller hur länge varade filmen? Filmen varade i 2 timmar. Okej, här kommer nu testet. Jag förklarar och ger rätt svar efter varje fråga. Så pausa här, pausa filmen och tänk vilket frågeord passar här. Och ett tips, du kan hitta svaret i svaret. Alltså, vi tittar här. Språk kan du tala. Jag kan tala 5 språk. Så titta på svaret. Jag kan 5 språk. Så här. Okej, så pausa och svara. Så ska jag förklara vad rätt svar är. Okej, förklaring. Frågan. Språk kan du tala? Jag kan 5 språk. Rätt svar är hur många språk kan du tala? I svaret har vi 5 språk, eller hur? Så vi frågar efter antal och då använder vi hur många språk. Om du svarar till exempel vilka språk kan du tala? Då i svaret, då hade det varit till exempel jag kan tala svenska, jag kan tala arabiska och jag kan tala spanska. Vilka språk? Namnen, hur många, alltså om det är 3 språk, 5 språk eller 6 språk. Och det var det som jag sa här, om svaret var svenska, arabiska, då hade vilka språk också varit rätt. Här är nästa fråga. Din favoritmat? Jag gillar lasagne. Pausa och svara med rätt frågeord. Här kommer rätt svar på frågan är din favoritmat? Och svaret är jag gillar lasagne. Rätt svar är vad är din favoritmat? Och vi skulle också kunna använda vilken är din favoritmat? Så att vad är din favoritmat? Vilken är din favoritmat? Okej, nästa fråga. Jobbar på sjukhuset. Min bror. Okej, titta på svaret. Min bror och pausa filmen. Så på frågan blir det vem jobbar på sjukhuset? Min bror. Vem? Vi vill veta person, eller hur? Vi frågar efter en person. Nästa fråga. Är du född? Och så svaret i Teheran. I Teheran,
det är en plats, eller hur? I Teheran. Vilket frågeord använder man när man vill veta plats? Jo, man använder frågeordet var är du född? Och svaret är då i Teheran. Då förstår vi att vi frågar efter en plats och då använder vi var är du född? Nästa. Kommer din lärare? Svaret från Egypten. Okej, från Egypten. Från. Där får du en ledtråd och rätt svar, eller rätt frågeord är varifrån, eller hur? Vi frågar om ursprung. Om svaret är från Sverige. Varifrån kommer du? Jag kommer från Sverige. Varifrån kommer din kompis? Ja, han kommer från Spanien. Nästa. Dator är det där. Det är Alice. Alice. S. Genitiv. Eller hur? Så vi vill, det är ägande. Vi vill veta vems... nu sa jag svaret. Dator det är, och som jag sa då, det är rätt svar. Vems dator är det där? Det är Alice dator. Vi frågar om ägaren till datorn. Börjar filmen och sen svar klockan 7. Klockan 7 det är en tid, och när vi vill veta vilken tid, då använder vi frågeordet när börjar filmen? Klockan 7. Vi frågar efter en tid. Okej? Nästa fråga. Pengar har du? Bara 10 kronor. 10 kronor, okej? Vilket frågeord passar? Rätt svar är hur mycket? Hur mycket pengar har du? Bara 10 kronor. Vi frågar om mängd. Så hur mycket? Hur mycket kaffe? Hur mycket pengar? Hur mycket kärlek? Vi kan inte räkna här. Lite konstigt för att vi kan ju faktiskt räkna pengar. Men det är ett undantag. Nästa fråga. Är du så trött? För att jag sov dåligt. För att jag sov dåligt. Det svarar ju på frågan. Frågeordet som passar är varför är du så trött? Jag vill veta orsaken till att du sov dåligt, eller hur? Nästa fråga. Buss ska vi ta. Nummer 3. En buss. Det blir vilken buss ska vi ta? Alltså, ska vi ta buss nummer 2, buss nummer 3? Vilken buss? Man väljer mellan olika bussar. Vilket frågeord passar här? Ämne gillar du mest? Ämne, skolämne, ledtråd. Det är ett ämne. Om man ska välja, då är det alltså vilket ämne gillar du mest? Svenska. Ämne är ju då ett ord med artikeln ett, substantiv med ett. Skor är dina, de blå där borta. De blåa borde det egentligen stått. Men skor. En, ett eller plural? Jo, det är plural, eller hur? Och man väljer mellan olika, då är det vilka skor är dina? Skor är plural och då använder vi vilka. Här har vi, går du till tandläkaren 2 gånger om året. 2 gånger om året, det är frekvens. Kommer ni ihåg vilket frågeord när man vill veta frekvens? 1 gång om året, 2 gånger i veckan, eller hur? Jo, då använder vi frågeordet hur ofta går du till tandläkaren? Och då
som jag sa, hur många gånger, frekvens, hur ofta. Nästa, mår du? Ganska bra, tack. Man frågar om en känsla och då använder vi frågeordet hur mår du? Eller hur? Vi frågar om en känsla. Hur känner du dig? Hur mår du? Hur är du? Nästa. Har du bott i Sverige i 6 månader? Och här vill man ju veta tidsperiod. Kommer ni ihåg en tidsperiod? Då frågar man med frågeordet hur länge har du bott i Sverige? I 6 månader. Tidsperiod. Så, det var allt för den här lektionen. Hoppas ni lärde er någonting nytt och att ni fick alla rätt på testet. Vi ses i nästa lektion.